Livets gåva idag är en högtid i ljuden där vi också svarar tillbaks. Vi har andar som talar och låter som de som också förstår något om runor och sånt. Vi också i all tid har att vara klara med, så vi också känner att ljudet får vi svara med. Andens tal är ett svar på tal, där vi alla går och lägger tillbaks det vi får. Gåvan.